Ja, Ace of Base har ju haft otroliga framgångar genom tiderna. Det tredje största bandet i Sverige, det är ABBA, Roxette och Ace of Base. Och en av de låtar som har spelats miljontals gånger, det är Happy Nation. I lördags så tolkade Niklas Strömstedt den här låten och han gjorde en helt annan tolkning och kallade den för Lyckolandet. Två barn, en mor på havet i en båt. De flyr ett krig där alla släktingar gick åt. En horisont där rädslan inte bor. Ett bättre liv de hoppas och tror. Lyckolandet, vi som lever här om kandet. Hissa flaggan och förstå, den kan vara mer än gul och blå. Lyckolandet, vi som hade tur och fann. Alla människor vi. Ja, välkommen hit, Jenny Berggren. Det blev en annan tolkning än den man är van att höra. Ja, det är också skönt liksom att Niklas får lov att ta. Alltså det är ju den här låten, har ju, när jag gör den på mina shower, då har jag ju den för, har liksom öppnar med den. Mm. Och det är, alltså jag har ju greppet miljö. Mm. Det är ju liksom den jag har, och det är isbjörnar som inte simmar i land, och de här kända bilderna jag liksom lägger jag ut. Så att jag menar, jag har också, den är bra. Mm. Den är liksom riktig och den går liksom in i blodet på något sätt, tycker jag. Det blev en enorm uppmärksamhet i ett läge som ju handlar så mycket om människor på flykt. Och främlingsfientlighet som växer. Det här var ju en ganska skarp tolkning. Många reagerade både positivt och en del tyckte att det var för starkt. Vad kände du? Jag tycker att, jag vet ju att Niklas är en polit, alltså han är ju engagerad. Mm. Och jag tycker att han gör den här bra. Mm. Det hade varit synd om han hade misslyckats med den, tycker jag på riktigt. Och så tycker jag att han som människa har han ju sina ståndpunkter där han står. Och det är väl egentligen frågan varför de inte har gjort lite mer politisk musik innan, om man säger så. För det här var nog första gången som det slog ner i vardagsrummen. Hur ser du på att det är viktigt som artist att göra ett statement i en tid som, där människor är väldigt vilsna och så vidare? Att man står upp och tar ställning? Eller tycker du att det är bättre att vara en artist där man håller sig utanför det? Jag tror att det är viktigt. Att man har någonting att säga när man är artist. Annars så är man ju oftast inte artist. Mm. Sen vad jag är glad för när det gäller just den här låten och hans text liksom, när han verkligen proklamerar, det är ju att då var det inte, i somras var det inte lika mycket debatt. Den var liksom väldigt polariserad. Man kunde tycka så eller så kunde man tycka för eller emot. Va? För nu tycker jag mer debatten är igång och han är en vacker röst i dialogen, så kan man säga. Och det händer ju saker varje dag, varje timme. Nu sitter regeringen snart i ett regeringssammanträde. Alltså den här vers 2, där de här mor och ett barn. Och man har ju varit på sjön själv, man vet ju liksom. Och det här inslaget som vi hade också med sjöräddningen och sjöräddningen som aktivt är nere nu med sina gula båtar. Du, men det, om vi ska backa tillbaka, för det är så kul att din och min historia sammanfaller lite grann, professionellt i alla fall. Nyhetsmorgon startade ju jag och Bengt Magnusson 1992 i september och Ace of Base startade ungefär samtidigt i augusti, va? 1992. Och ett år senare, och ni blev snabbt världsstjärnor och åkte upp på listorna. Ett år senare så var ni och gästade oss och då lät det så här såg vi ut också. Jag hade en kompis som jag träffade på en krog för ett tag sedan och han sa till mig att vad gör du nu för tiden? Jag spelar i Ace of Base så här. Aha. Vad är det för något? Ja, de har gjort den här All That She Wants. Jaha, är det ni? Är det du? Liksom? Ja, den har jag hört, men liksom, att du gjorde den hade jag ingen aning. Får vi se hur det går med svenska framgångarna här? Ja, det börjar ju hända lite i alla fall. Tre på tracks och så. Tomorrow.
var. Man är ju nyfiken på vem var du där. Vad får du för känslor när du ser den här tjejen? Nej, men det är ju lite fint. Det är ju samma, fast äldre liksom. Mm. Men vilken resa vi gjorde. Och tänk om jag hade vetat. Mm. Vilket bra självförtroende jag skulle få. Vad menar du med det? För att du har ju beskrivit den här resan som både fantastisk, men det fanns en baksida också, ja. Som blev en total tomhet. Ja, jo, nej, men just det här med att, att gå igenom, det har ju varit som en ökenvandring många gånger. Och när andra liksom hade grillfester och man tog av från Landvetter och såg liksom hela kustremsan där bara Sverige kokade av sommar. Och jag satt liksom med mitt tomma säte framför mig och visste, här sitter jag 14 timmar. Jag tänkte, ska jag verkligen göra det här varenda dag nu i 10 år? Det kanske inte är så kul. Liksom. Det är jättekul att sjunga, det är jättekul att träffa fans. Men just den biten, det var kanske inte riktigt designat för det är det som många drömmer om, att precis det ni gjorde. Och som kanske är svårt att göra om egentligen. Och det är så intressant då att det, parallellt så blir det i själen som, någon slags tomhet. Och jag vet att du har sagt att du ville bara sitta hemma med kompisarna och äta ostmackor. Ja, men alltså, då är det viktigt att det blir rätt ost å andra sidan. Men kärnmjölkslimpa liksom. Alltså det var ju det man inte hade. Precis som man kan drömma när man inte har någonting annat, så kan man titta in på krogar och snegla att man önskar att man hade råd. Liksom. Mm. Så det är alltid, gräset är ju alltid grönare, och jag kan säga att kärnmjölkslimporna, de är förbålt fina faktiskt, måste jag säga. För jag är mer ute efter, istället för limpan tänker jag, för det är en bra metafor, så tänker jag på tomheten, att det är den man aldrig ser egentligen. Man ser ju bara dig på scenen och uppsminkad och du står där och tar emot folkets kärlek och så. Men den här tomheten, hur skulle du beskriva den? Det är svårt. Alltså, den är ju tom. Den gör ont. Den gör ont och den gör liksom revor i själen på något sätt. Men jag tror i och för sig idag, i dagens tekniksamhälle, så kan man förstå den på ett annat sätt. När man blir trött på sin telefon för att inte den ger en den där nyheten eller den här spännande som man måste läsa, för man är så beroende av sin telefon. Då blir det just den här, varför har jag inget mer? Varför finns det inte mer? Liksom. Och man har tappat verklighetskontrollen. Det är i alla fall jag vet inte. Ni andra kanske är duktiga på att inte sitta på telefonen hela tiden, men jag är nog... Ja, det gör nästan alla människor. Men det, och jag tänker också, det ni också gjorde som är järvt. Ibland fungerar väldigt bra, men det finns ju också risk för att det blir komplikationer. Det är att man är syskon som blir så utlämnade till varandra på något sätt. Man har bara varandra när man åker runt sådär. Ja, det var nog väldigt lyckligt lottad. Vi gjorde så mycket, så bra som vi kunde hela tiden mot varandra. Och det kan vi känna nu, kan jag känna nu i efterhand, att hade jag liksom inte haft mina syskon där, så hade jag inte gått de där extra varven, och då hade man kanske inte varit... Det kanske inte fungerat som band redan efter väldigt kort tid. Men nu var man ju tvungen att lösa problemen liksom, när man är ute på vägen. Ja. Mm. Vad har ni för relation idag? Vi arbetar ju inte ihop längre. Nej. Det tror jag aldrig vi kommer göra igen. Inte på det sättet alls. Utan det var ju någonting som var. Och jag tror inte att jag faktiskt vill jobba ihop så. Utan jag vill börja med min egen sorts musik. Mm. Mitt eget tänk och... Hur jag, parallellt sedan 1995 så har jag ju kört. Jag drog upp mitt eget band, Lilla Eja, liksom, och körde runt i kyrkor och jobba och så här. Mm. Så att jag har ju liksom hela tiden haft den nerven att jag ville ut och möta den lilla publiken. Mm. Jag måste inte vara den stora. Liksom. Men nästan varje gång jag skulle göra en kyrka så får vi gå ut med och säga till Jennifer från Ace of Base? Nej, men jag är inte det. Jag vill bara vara jag. Men det är ändå Ace of Base som du kan både använda dig av och som följer med dig, absolut, oavsett jag, allting. Jag vare sig du vill eller inte. Nej, jag vet. Men visst är det så. Men det är också ett av de finaste, man säger, själsliga smycken som jag har. Mm. Det måste jag ju säga. För den glädjen som det har betytt liksom så mycket för så många. Det var en man som kom fram till mig efter en grej i Antwerpen. Han sa till mig att jag hade 2 saker kvar på min lista att göra. Det näst sista var att lyssna på Beautiful Life. Och det sista var att ta mitt liv. Mm. Och då tänker jag att nej, men jag har nog gjort något bra. Den här killen, han lever i alla fall. Mm. Alltså i den här sången och den glädjen så tänkte jag, nej, men jag skiter i sista punkten. Liksom. Stort ansvar och en bra... En bra story i alla fall. En bra story, ja, absolut. Bra gjort. Liksom. Men du, det finns ju många historier. Det berättas hela tiden historier. Ibland vet man inte vad... Hur ser det ut? Det är ofta mycket mer komplicerat än det man ser på löpsedlar och så vidare. Det såg ut som att du och din syster blev utbytta mot andra sångerskor. Det blev ni ju. Men var det en konflikt bakom det? Det var väl kanske en av de värsta, så att säga, grejerna som vi hade på ett sätt.
Samtidigt så lärde jag mig extremt mycket på det. Mm. Det finns, alltså, när man väl har bestämt sig för att det här gör jag, men jag går inte över de här gränserna, för då ville de först byta ut min syrra då. Mm. Det sa jag, det vill jag inte göra liksom. Är killarna i bandet, ja, men det var jättemånga som, ja, okay. Så här, det är många muskler runt liksom. Men att sitta där bara, nej, det här är faktiskt rätt. Mm. Det är vi fyra som är vi. Och så hade de en annan lösning på hur de skulle få ut sin musik. Och då är det liksom, då får de göra det då. Mm. Det är ju inte mycket mer man kan göra än att säga... Hur kändes det då? Du sa att det var det värsta. Ja, men det var faktiskt sant. För att jag stod liksom och sjöng på en någon sån här lovsångskyrkgrej. Så här, och tittade ut över havet med människor som var bara i den här fantastiska stämningen som det är i en kyrka. Liksom. Och så sa jag bara en kort bön. Vad ska jag känna för dessa... Detta nu, detta nya. Vad ska jag känna för de här... Jag menar, min bror älskar ju, Ulf älskar ju. Liksom, men vad ska jag känna liksom, för det nya? Att du var så besviken? Och, ja, men så, den besvikelsen och jag har, det var inte kanske. Jag. Alltså, jag är inte så bra på sketna känslor. Mm. Så då kände jag att, snälla Gud, vad ska jag känna? Och så sa han bara, kärlek. För det är du bra på. Så tänkte jag, det kan jag kan älska då. Mm, och det har jag kört med. Så att ni har bra relation idag. Så. Ja, alltså det, jag fick ju faktiskt en ganska fin present till Så mycket bättre. Men man kan ju också tänka sig att man får bli ledsen och arg och förbannad och måste reda ut den här konflikten. Jag gjorde lite så också. Ni gjorde det också? Ja. Och det är också så att ni blir ju, trots att ni är fyra individer under de här åren när ni blir allt ljus är på er, så är det ju intressant nu när du är äldre och reflekterar tillbaka. Man blir ju liksom också sammanbuntade. Ulf Ekberg till exempel, där kom det ju fram att han hade varit nynazist. Blev du så där så att du kände att du blev sammankopplad med det här? Eller kunde du... Men vi har varit allting. Vi har varit satanister. Vi har varit, jag vet inte, jag har varit död. Jag har varit gift och har två barn död, med Ulf. Ja, men allt möjligt. På liksom. Löpsedlarna? Ja, precis. Men i olika länder. Mm. Va? Liksom bra story säljer. Och Sverige är ju liksom inte det enda landet i världen som hittar på en grej och sätter upp på tabliden. Hur förhåller man sig till det? Ja, men det tar väldigt lång tid att någonstans ringa runt. Det var ju en så stor maskin för. Och det tar väldigt lång tid att ringa runt och säga okej, Jenny lever. Eller om det var min syster som var där, jag kommer inte ihåg. Liksom. Hon har inga barn, då hade jag ju inte det. Liksom, och så vidare, så vidare. Men det bara tog väldigt mycket energi. Mm. Och det här att det började liksom komma upp att vi skulle splittras. För det var roligast att skriva om då, när vi var liksom precis hade kommit med vår nya album. Och vi hade precis jobbat klart. Jag vet, vi hade haft ett möte och verkligen... Vi har verkligen gjort ett jättesvinbra möte, så nästan det håret reser på armarna. Och allting bara var löst. Och så går man ut och så ser man att de har skrivit att nu splittrar sig så bäst. Va? Jag menar, vad får de grejer? Alltså, och jag blev, vet att då blir jag ledsen. För jag tänkte, nu har vi faktiskt hittat en skitbra lösning. Vi har bra grejer på gång, det är positivt, det är ljust liksom. Och så, nej, då måste vi börja dementera först. Är det skönt att du inte har det ljuset på det? Ja, men framförallt är det skitbra med Twitter och Facebook. Mm. Då kan man bara säga, det är fel! Du kan styra det stämmer själv. Inte! Nej, du styr själv. Ja, men man kan göra det nu. Då var det mer att man måste kanske ringa upp till pressen nästa dag skulle komma ut. Så, tråkigt. Om något av dina barn skulle säga att jag vill göra det där, vad skulle du ge för råd? Vad ska man vara rustad med om man ger sig iväg så ung och får det här ljuset på sig som är nästan obeskrivligt, för att det kan ju både bli väldigt negativt och väldigt positivt. Då ska jag säga att no, I know the drill, I know the shit, I know the way. Så jag menar, det är klart att de ska få lov att göra vad de vill. Mm. Men jag skulle väl kanske vilja liksom känna att det finns en säkerhet och en trygghet i dem först. Så, innan man faktiskt släpper iväg. För det är ju ett splittrande ljus, medialjuset. Du har suttit här förut och pratat om en stark händelse i ditt liv, hur ett fans gick väldigt över gränsen och du blev knivhotad. Och att du ändå hittade sen tryggheten och tron har varit så viktig för dig i det. Mm. Det är faktiskt så att, det har ju gått ut med lite grann här nu, att jag tror att det är mer än jag, fler än jag i det här landet som har en oro, som har liksom, som jag hade väldigt starkt då liksom, i överfallet. En otrygghet som inte kan tröstas eller tryggas genom yttre faktorer. Det måste ske någonting på insidan. Det är liksom som ett hjärta som är oroligt eller som räds någonting. Och det upplevde jag att det var liksom lite osynliga händer som behövdes för det och skulle hålla det där hjärtat. Och det var jag med om och jag fick läka i det. För att jag tror att Gud kan göra det här för fler. Många säger att det är tabu att gå ut och säga att man är troende, frälst och så vidare i Sverige.
eftersom vi är ett väldigt sekulariserat land. Känner du av den? Jag vet inte, jag har alltid gjort det, så jag har gjort fel hela tiden. Nej, men fel är det, det är vad du känner är rätt, naturligtvis. Jag tror precis som, alltså, man måste göra det man tycker blir bäst. Hur blev du i den bransch som du är? Jag är inget konstigt alls. Nej. Jag tror det är lite hur man, om man står med Bibeln och bankar den, då hade jag i alla fall reagerat. Jag tycker inte om när människor gör det på mig, inte med Bibeln heller, åt något håll. Utan jag tycker Guds frid, den övergår allt förstånd. Och det är ett jättebra budskap. Det kanske är en av de bästa budskapen i den här tiden. Mm. Du, det här att du har läkt, innebär det att ditt oroliga hjärta nu är lugnare? Ja, eller framförallt mitt trasiga hjärta lyser. Mm. Så snarare. Mm. Nu ska du alldeles strax begå världspremiär här i studion. Det ska begås. Ja, det tycker jag är jättespännande. Du ska framföra en låt på ett helt annat sätt egentligen. På ett helt annat sätt, ja. Det är inget pop. Men jag tycker att det är väldigt fin sättning, för det här är lite avskalat. Det är mycket avskalat. Mm. Berätta, vad är det för låt? Det är en låt som jag tycker blev aktuell i med lördagen faktiskt. Där jag, som jag skrev 2011, en text som jag var med och peta på. Som har liksom levt med både mig och min man här vid pianot. Och vi har väl just den här känslan av att vi mitt i den här tiden när det är så krångligt. Sen har den ju blivit ännu krångligare och det har gått ännu fortare. Va? Så nu tycker jag det är läge att lägga den här låten på bordet. Mm. Att det faktiskt ska ut. Och den, nu har jag varit sjuk i veckan, så jag hade tänkt att jag skulle sjunga in den och släppa den, men den kommer så fort som möjligt. Men den kommer finnas. Men jag tror att den här är just som handlar om det här gudsljuset som kan lysa inifrån vårt hjärta. Och det finns, det spelar ingen roll vilken tappning man tar den i. Det lyser i alla fall.